Bra, nu är det med. Ja, men det var någon annan byggnad. Okej. Okay. Christian Appman, Magdalena Klossvik, SM 2021, test 1. 24 kilo. Mm-hmm. Ett stycke skriver med en nolla. Okej. Okay. 10 sekunder. 5. 2. 1. Kör. Ja. Ja. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bra. Så första varvet klart. Bra, fortsätt jobba bara. Jättebra. Bra, Christian. Bra, ett drag i taget bara. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, bra. Bra Christian. Ja, håll i bara. Snart nedförsbacke. Ja, det här kan du. Kom igen. Jättebra, Christian. Jättebra. Ja, ja. Tack. Ja, några till. Ja. Ja. Två. Tre. Fyra. Fem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, bra, 12, 13, hitta andningen, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, bra. Den här kan du. Hitta andningen, hitta rytmen. Ja. Det är inte mycket kvar nu, Christian. Mer än hälften gjord. Ja. Riktigt bra tid, Christian. Bara håll i det här. Kom igen. Ja. Så. En. Två. Tre. Bra. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bra! Sista varvet nu, sista varvet. Bra Christian, jättebra tid. Allt vad du har nu. Ja, tryck på, inget att spara här. Kom igen. Bra, håll i. Jävla bra Christian. Ja. Bra Christian, håll den över 1400 nu. Kom igen, där kan du. Bra Christian. Bra. Sista du. Kom igen nu, sista nu. En. Ja. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Ja. Elva. Tolv. Tretton. Fjorton. Femton. Sexton. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.